Börja serva. De här två har ställts mot... Game, Sharapova. Perfekt start för Sharapova. Perfekt placering. Och det där är svårt. Det är så svårt att få ner förra året. Annars har Sharapova 3-1 i inbördes möten. Bra tennis. Väldigt bra spel. Fyra av de fem titlarna kom under förra året. Sharapova har ju redan vunnit 16 titlar. Och det är någon som undrar via sms om Sharapova i Austin. Där alla har vunnit titlar när de var yngre. Nej, riktigt bra. Just hur Sharapova kan möta de där bollarna så tidigt fört med de andra semifinalisterna. Att hon har Grand Slam-titlar. Oh, vilken straffspark. Tidigt break för Sharapova. Och jag tror att den här inledningen på matchen är väldigt viktig. Men ta... Det är så effektivt det här och det är så laddat från start. Yeah. 3-0 för Maria Sharapova och det är en mycket bra start av henne. Det är något sånt där som ska till nu, att Jankovic börjar ta lite in. Vilken retur av Sharapova, för det där var en bra serv. Man kan komma upp. Sharapova utnyttjade övertaget. Det här blir väldigt svårt för Jankovic att försöka bryta upp. Hon försöker variera. Ja. Wow. Men det är ingen tillfällighet. Det har sett ut så här under de här dagarna i Melbourne. Väldigt bra. Och det är 5-0. Mycket imponerande av Maria Sharapova. Senast hon rankades. Hopp.
det här. Det är så vårdat. Man rör sig så mycket bättre i sidan och det ger en bättre balans tycker jag. Ett på len. Och det gör hon. Och får rejäla applåder för det. Och det här, jag tror ju inte att hon har någon chans att hämta upp det här under rankingpoäng. Inte så många gånger kära på. Oj då, 5-2. Tre setbollar har hon haft. Svårt långt upp på forehandsidan tidigare. Men det här är ännu ett kanonslag långt utifrån forehandsidan. Där hon är långt. Även den försvinner. Jag sätter bara klart nu. Det gäller att köpa tid där ute nu för Jankovic. Och sen kan du börja bli där. Bättre rytm. Och 40-15. Maria Sharapova tar första set med 6-3. Det var felfritt fram till 5-0. Sen var det precis som hon forcerade en aning. Jankovic lyckades ta några fler egna initiativ, men det var Sharapova som började bränna. Jankovic bästa dueller där hon verkligen går på i tillslaget varje gång. James. Och ett tidigt break blir det av det också. Samtidigt så har jag sett Jankovic i så många. 2-0. Hela tiden väljer hon exakt rätt läge för att gå fram och spela. Precis som hon tvekade där. Ska jag släppa ner den eller ska jag... Får det land. Hittar hon in med den returen?
4-0. Det du Jankovic måste försöka göra nu eftersom hon väljer att vara... Tyvärr, två tidslag. Ännu en vinnande drive-volley. Okay. Ja, titta! Gå lite mer på knock, drar upp tempot, chansar lite. Men Jankovic är så pass bra. 30-15. Okay, spämmet. Sharapova på väg fram till Grand Slam. Och segersiffrorna för Maria Sharapova blir 6-3, 6-1. Lite synd att Jankovic blir så hämmad i hur hon rör sig under den här matchen på grund av förra årets mängd, tror jag. Det sitter fortfarande kvar. Det är möjligt att siffrorna hade blivit ungefär likadana om Jankovic hade varit helt okej. För så pass bra tycker jag att Maria Sharapova är nu. Hon är väl värd sin plats i finalen och för mina ytterligare en här männen, tror jag. En statistisk summering som ju säger inte så mycket, tycker jag, där den här matchen handlar om.